det jag tänker dela, nu blir det bara svenska hörni, kommer bygga på det här, tänker jag. You can... More space, you know, gött. Nej, men det jag tänkte prata om mig där Anna lämnade. Vart är hemmet? Vart bor Jesus? Jag är ju då uppväxt kristen, men som kanske många hade en liten busig tonårstid och valde världen över Jesus. Jag levde i synd, i hyckleri, i lögn, i många saker som Satan ville. I kanske, kan man säga, 3,5 år. Tills jag själv också, precis som Anna, verkligen mötte Jesus på ett sätt som jag aldrig kunde blunda för. Men, och då var det här, jag vet inte om ni minns, om någon är väl nyfrälst eller också frälst i hela livet, men den här honeymoon-perioden, smekmånadsperioden i tron, när allting bara stämmer, varje vers i Bibeln slår det på ett askraftigt sätt, och varenda lovsång och bön känns liksom som att Jesus liksom står framför dig och du är liksom inför honom. Det är bara gött, det är riktigt många bra känslor, och hungern för att lära känna honom är starkare än någonsin. Och den var där för mig också, min nyfrälsperiod i cirka ett och ett halvt år. Men sen så lätt som det kan bli, speciellt i svensk kultur, att vi kommer in i rutiner. Att vi kommer in i det här, man går till kyrkan det här datumet, den här kvällen på veckan, tittar där i de antal timmarna, och sen går man vidare och så vidare. Och hur många gånger ni har hört om att det är relation, det är inte religion, håll det levande, ha er personliga andakt, allt det där stämmer och allt det där ska ni göra. Men jag vill idag dela med mig någonting som jag lärde mig i Sydafrika om hur man kan identifiera lögner och saker som dras ifrån. Det ska inte vara så att det ska bara vara det här smekmånadskonceptet ska inte existera. Livet med Gud är för alltid. Det ska inte vara kul i 2 år och sen suga i 70. Det ska vara fantastiskt hela tiden, för Jesus förändras ju inte under de här 80 åren. Under min livstid, som är ett sandkorn i historien, hur lång tid det är liksom. Det skulle vara fantastiskt och inte kännas fantastiskt. Och ingenting i Bibeln om att bli kristen så mår du bra. Det är ju lögn nummer 1. Men jag tänker prata om en annan lögn som jag liksom uppenbaras för mig. För jag var så frustrerad över det här. Varför känns det inte som det gjorde förr? Varför var det inte så lätt som det var i början? Jag blev arg efter ett antal år. Och på bibelskolan då så hade vi en lärare och han pratade om identitet. Liksom, var har du ditt hem? Vem är du i Kristus? Hur är din relation med honom? Så pratar han om den här så kallade trappan. Så and if you come back here, jag ska illustrera här genom att rita på hennes rygg vad jag menar. So if you can hold the mic for me as well. Wow, fantastiskt. Kan jag få en applåd för Anna förresten? Och nu har jag pennan här i bakfickan. Yes. Jag ska bara må lite snabbt här. So if you can this maybe. And then, perfekt. Så här va. Livet som vår perspektiv på Gud. Ursäkta, det borde vi ha repat på innan vi ser nu, men det kan gå bra. Vår perspektiv av Gud kan ju lätt vara att han är där uppe, vi är här nere, eller hur? Och i vårt liv, om vi vill komma upp någonstans så kan man använda en stege, eller hur? Så nu ska jag rita en stege här. Vi ska få se snart så kommer ni förstå. Så vi har en stege. Det här är just hold it still. Don't smack me with it, please. Thank you. Och vi kan lätt tro att då, här är stegen, här är vi, nere i gyttjan. Här är människan liksom, vi är på botten, eller hur? Och Gud är högst upp. Och i den kristna vandringen, det här är ingenting som vi undervisar i kyrkan, men det här är någonting som man fångar av varandra. Ett non-tatiskt kat, om man säger. Det låter bättre på engelska. Och när man vandrar med Jesus så kan det lätt bli det här. Man älskar att göra goda gärningar. Man älskar att läsa Bibeln. Man älskar att lovsjunga. Men sen kommer den här sipprande, onda tankarna av självrättfärdighet och jämförelse. Det är 2 saker som jag har lidit av jättemycket. Att när man står och lovsjunger så kan man ibland fånga sig själv och kolla på hur andra lovsjunger. Hur gör han? Och han verkligen med högt och med armarna och med kroppsspråket eller dansar i anden. Jag har liksom olika sätt att uttrycka på lovsång på. Och helt plötsligt så sitter jag där och tänker på varför gör inte jag så? Varför kan inte jag? Det där känns, om jag skulle göra det så känns det naturligt, men jag vill göra så. Och då börjar vi börjar se runt omkring oss, eller hur?
Och då kanske jag försöker, och jag try harder. Jag läser ännu mer. Jag går upp ännu tidigare på morgonen för att få min andakt. Jag avstår från vissa saker som man inte ska göra. Sociala medier ska bort och allt det här. Liksom. Inte eftersom att jag älskar Gud, eller Gud kanske leder mig till det, utan det är för att liksom, det ser bra ut på CV:t. Det är liksom, det kommer man få, du kommer få en klapp på axeln eller kompisar, bla bla. Det är mer av människofruktan och för människobetjänande än gudsfruktan gör detta. Och då tror jag att jag går härifrån uppåt. Jag går upp för varje god gärning, för varje bön, vad som helst, så går jag upp för stegen. Och då går det ju bra liksom, så här, nu kommer jag närmare Gud, eller hur? Det är det vi tror. Men sen så kommer ju den oundvikliga synden. Jag är tyvärr människa, och det betyder att jag kommer synda. Jag har syndat väldigt mycket, jag kommer fortsätta synda i mitt liv. Och en synd innebär att jag går ner för trappan. En synd motverkar en god handling. Det finns vissa religioner till och med som faktiskt har ett poängsystem för goda gärningar väger upp för antal onda gärningar och håller på. Så det här är ingen koncept som man kanske får för sig själv. Det här är ganska universalt. Och det vi pratar om, allt det här är en lögn. Det finns ingenting som säger att det finns ett poängsystem. Enligt Herren, det går ju matchat. Applåd igen för alla, tycker jag. Det finns ingenting som Jesus sa som säger om du gör rätt handlingar rätt antal gånger på rätt sätt vid rätt tid, så kommer jag tycka om dig mer. Det står i första Mosebok kapitel 1, tror jag. Wow, första boken i Bibeln helt enkelt. Att vi skapar Guds avbild. Inte bara de som högst upp på trappan, eller de som är mitten på trappan, eller vad som helst. Vi alla är skapade Guds avbild. Så är det självklart att inte alla tror på Gud, att vi följer Gud, eller att vi på något sätt har accepterat det här i våra liv, och vi drivs av Guds fruktan. Men vi alla är skapade Guds avbild. Och där i sig ska vi då ha ingen anledning till att jämföra oss. För att precis, jag är lika mycket skapad i Guds avbild som Anna är. Och om Anna gör någonting som jag är svartsjuk eller avundsjuk på, och jag vill också göra andligt då. I Jesu namn ska jag tala emot det där, och så fort den tanken eller känslan kommer, att jag känner mig sämre än en kristen bror eller syster. Kanske för att jag har hamnat i en dålig dag i livet då. I Jesu namn ska jag tala emot den tanken. Den tanken kommer inte från Jesus. Jesus sa att jag går till himlen och jag har förberett ett hem för dig. I det här hemmet finns det ingen plats för lögn, ondska, synd, heresi, vad som helst. Inget av det där hör hemma med Jesus. Om vi verkligen tror på att vi skapar hans avbild och att Jesus bor i oss. Om jag tror att jag har tagit emot heligande, om jag har gett mitt liv till Gud. Alla de här tankarna av jämförelse eller av prestation ska bort i Jesu namn. För vet ni, det här är inte bara den här stegen, den här lögnen som kommer från mörkaste helvetet. Det är inte bra heller från ett eget perspektiv på att när du själv tror på att du klättrar, vet du vad du gör då? Då kollar du ner på de som inte är där du är. Då får du själv den här självrättfärdigheten. Då får du någon slags, jag har ju faktiskt 3 timmar lång bönepromenad och du hade bara 1,5. Okej, Jesus, du vet inte vart jag sitter i himlen bredvid dig, va? Nej. Alltså, ni förstår mig, de här tankarna, det är inget som vi pratar om eller som man skryter. Det vet ju att det är fel. Och jag missar kanske helt fel. Jag kanske liksom aldrig har tänkt på det här. Och då, Gud välsigne er, fantastiskt. Men jag har tyvärr lite det här. Det här är för er som någon av er har känt det. Den här jämförelse, mörkret, skammen som sipprar in. När vi tror att vi lever som vi bör. I Jesu namn vill jag ta emot det. Och ni vill veta hur ni ska leva, sök i ordet. Ordet är den bästa handboken ni kan ha. Det finns ingenting som kommer. Alltså jag kan säga en massa grejer här. Jag kan missa helt och hållet fel. Jag måste försvara för Gud på det jag säger här nu. Men det som faktiskt kommer hjälpa er i Bibeln. Jag får inspiration av talare eller av vissa verser här där. Men läs ordet. Där har vi guiding. Där har vi sanningen till vem du är. Vem du är skapad till att vara. Varför du är annorlunda än den här personen. Att Gud ville det. Allt det här finns i ordet. Uppmuntra varandra syskon. Jag ska avsluta nu med en kort bön. Vi är här för varandra, eller hur? Vi är inte här för att springa. Det här är inget race, ett maraton, och vi löper tillsammans. Hand i hand. Vi drar med varandra. Om vi ser något syskon som verkar hamna efter eller verkar brottas med någonting och verkar inte kunna ta sig ur det. Istället för att peka finger och känna att jag brottas inte med det här. Jag verkar ha gjort någonting rätt bättre och han har gjort någonting fel. Gå då dit och lyft upp den i gyttjan. Det hade Jesus gjort, eller hur?
Jesus sa, kom, ställ dig upp, ta dem andra så gå. Vi ska leva som honom. Jesus sa, ni kommer göra större saker än vad jag gjorde. Och jag tror att en sån sak, som att se en broder som brottas, eller syster som brottas, och säga, hej, berätta för mig vad som händer, hur kan ni hjälpa till? Det kan göra en stor skillnad i hennes liv. Det är det. Herre Jesus, jag tackar dig för idag, jag tackar dig för den fantastiska King Chapel. Jag tackar dig för att vi får komma hit och få dela det lilla vi vet. Det är så mycket jag inte vet än, så mycket annat inte vet om. Vi har så liten koll på vad som faktiskt stämmer eller vad du vill. Men vi gör vårt bästa, Gud. Vi alla gör vårt bästa, Herre. Vi vill verkligen komma närmare dig. Livets mening, Herre, är att få leva med dig, för att vandra med dig, för att få ära dig, Gud. För att dela evangeliet för de som är onådda. För att nå de som inte har hört dig. Det är därför vi är här, Gud. Vårt uppdrag är att gå ut och leva som du gjorde, Gud. Om vi lyckas med det, om vi lyckas nå folk som du gör, om vi bad för folk som du bad, om vi undervisade som du undervisade, om vi lyssnade som du lyssnade, om vi tröstade som du tröstade, om vi satt och bara var med dig, Gud, som Jesus gjorde. Fantastisk värld vi skulle ha då, och den världen är möjlig. Så jag bara ber för den här fantastiska gruppen av människor som försöker lika mycket som jag gör, som bara försöker bli den här avspegeln av dig, Herre. Tack att du bor i oss, tack för att du älskar oss, tack för att du hjälper oss, Herre. Ett omöjligt uppdrag att klara det här i vår egen styrka. Det är därför du lämnar den heliga Anden. Så låt heliga Anden komma ikväll in i vardagsrummen, sovrummen och i den här fantastiska byggnaden, Gud. Yes, I think I have someone maybe specific to pray for out there, whether you're watching it now or maybe you're watching this later on. Jag tror jag har någon just nu som, när jag bad att jag ska be för specifikt, så kanske i det här rummet eller där hemma som går igenom just någonting just nu, så kommer det gå igenom i framtiden. Yeah, like all day today I've been praying for you guys, and I really specifically thought there's maybe someone who is really wanting the feeling of like courage in their life at the moment, and they're really lacking in courage. Jag har gått runt och bett hela dagen för er, och någonting som återkommande har varit just det här att det är någon som brottas med mod, och med det här kanske känslan av att de inte har tillräckligt mycket mod. And I really felt like I kept hearing the words like like a lion of Judah is for you, and he's gonna come into your life. Och den här frasen bara kom tillbaka, det här med att lejonet av Juda är för dig, han finns för dig, han står för dig, han ryter för dig. And I also feel like there's somebody who's really dealing with shame. Och jag känner också att det är någon här som brottas väldigt mycket med skam. And specifically today, you prayed and and you really called out for help to get rid of this shame. Och just idag så bad du ut till Gud, du ropade ut till Gud med bönen då att Gud hjälp mig, jag vill bli av med detta. And it's like there's this dirt on your hands that you just can't get off. Och du känner att det finns den här smutsen på dina händer som du inte kan få bort. But I want you to do something really brave right now. Just put your hand on your heart if that's you. Men jag vet att du ska göra någonting väldigt modigt just nu. Om du känner att det här är du, lägg ditt hand på ditt hjärta. And I'd love to pray for you. Jag skulle älska att be för dig. Yes, Jesus, we just bless these specific people right now, Lord, in your name. Gud, jag ber just nu för att du ska välsigna de här människorna jag tänker på just nu i Jesu namn. Yes, Jesus, we just pray for this person who is struggling with confidence, and I just pray you give this person courage right now, Jesus. Jag ber just nu för de här människorna som brottas med och känner dåligt självförtroende. Jag vet att du ska få ge dem mod nu i Jesu namn. Lord, I pray that you'll show them who they are in you, Jesus. Berätta för dem, Herre, vem de är i dig, Herre. Lord, and I pray that you'll come into their life like a lion. Jag vet att du kommer in i deras liv som ett lejon. God, we thank you that you are King and you are Lord over all. Jag tackar dig för att du är kung och herre över alla. Yes, Jesus. We also just pray for this person who's specifically dealing with shame. Vi även för den människan som brottas just nu med skam. We just pray that you'll get rid of that shame right now on their hands and their feeling. Herre Jesus, vi ber att du ska ta bort den här skammen från deras händer, från deras kropp. Just nu, den här känslan ska bort i Jesu namn. Yes, come to them with healing like what you did for this man and for me, Jesus. Kom här och hela dem precis som du helade den här mannen i ordet och i andan. Yes, give them comfort tonight, Jesus. Ge dem We thank you for this. We thank you for this night, Lord. We thank you that we can worship you and celebrate you, Jesus. Herre, vi tackar dig för att vi kan lovsjunga och fira dig ikväll, Jesus. Yes.
We love you, Lord. Vi älskar dig, Herre.